allesammans och välkomna till en ny adventskalender. Idag ska vi öppna app Olivas adventskalender. Och det här var ju ett väldigt lätt beslut för mig och för er att vi skulle öppna. Det här är alltså Apoteket ABs egna hudvårdsmärke app Oliva. Och jag tycker alltid att den här är så rolig att prata om. Inte bara att den alltid är bra, den är också jättefin. Och den är väldigt prisvärd. Om jag inte missminner mig, och jag tar inte gift på det här, ni får klicka på länken här nere så kommer ni direkt till adventskalendern. Det står överst i min beskrivning. Så kostar den här 699 kronor för alla, men 599 för medlemmar. Och det är ett väldigt väldigt bra pris för vad som brukar vara i den här. Så jag ser fram emot att öppna den här tillsammans med er. Den har lite sjötema i år. Och det här är en av få kalendrar som har, vad ska man säga, apoteksmärke. Apoliva är ju ett apoteksmärke och de har liksom så allt från dusch till hand till så. Och det är en riktigt, riktigt vass adventskalender, brukar det vara, och jag är taggad. Jag har också en sån här adventskalender till en utav er. Det enda ni behöver göra för att tävla om ditt exemplar av Apolivas adventskalender är att titta i min beskrivning. Och man tävlar väldigt, väldigt enkelt i mitt kommentarsfält. Jag tror att jag har öppnat den här i 4 år, jag vill säga 4 år, kanske längre. Och den har alltid varit värd prislappen. Någonting som jag direkt tänker på nu är att jag borde ta, ge mig en sekund. Jag borde ta någonting som vi kan hugga med. Och någonting som jag har, någonting som jag har kvar efter att vi körde första live-öppningen här på YouTube. Jag öppnar ju live-kalendrar klockan 19 på måndagar. Jag använde en smörkniv så att jag inte skulle göra illa mig. Den får bli mitt verktyg, för jag kommer behöva det till den här. Låt oss nu hoppa in i Apolivas adventskalender 2024 och hoppas att den är lika bra som tidigare år. Det är 15, jag trodde att det här var en etta. Det här var en sån här svår, här är tvåan sen. Det kommer jag strax att glömma. Här är nummer 1. Okej. Åh nej, här är det, åh nej. Det här är det tråkiga då. Jag puttar tillbaka en. Jag gissar att den här kanske ska vara här uppe. Ja, okej. Vi får helt enkelt göra det trots att de har åkt ner. De har liksom åkt ner i inneskalet. I första luckan så har vi Apolivas Cleansing Enzyme Peeling. Den här är oparfumerad, passar bra för känslig hud. Det är ganska tydligt tema på Apolivas produkter. Den rengör och exfolierar skonsamt huden. En enzympeeling är en väldigt mild exfoliering som brukar passa de allra flesta. Jag tycker att jag sällan hör människor som får rodnad eller känslighet och så av en enzympeeling. Det går givetvis, det finns säkert jättestarka sådana också. Men ofta så, om du tycker att det är svårt med exfolieringar och så, och du vill ha en som funkar bra utan att strippa huden för mycket, så kan jag rekommendera en enzympeeling. Den här från Apoteket då, eller Apoliva, är kanoners. Jag tänker att jag tar den här lilla produkten. Den hör ju inte till den här luckan. Jag gissar att det är lucka nummer 20 eller femman här kanske, det kommer vi att märka. Men det här är Apolivas Lip Balm i Bright Red. Och det här är helt enkelt ett färgat läppbalsam. Läppbalsamen är otroligt bra. De har havreolja och vitamin E i sig, väldigt återfuktande, väldigt härliga. Jag skulle säga att de här lippbalmen från Apoliva som har lite färg i sig är bättre än typ, ni vet, Sunday, vad fan heter de nu då? Ja, ni förstår, alla de här som är så himla hypade och så. Gå in på Apoteket AB och köper en lippbalm från Apoliva. Mycket bättre, lika effektiva, finare färger. Okej, okay, okej. Okay. Vi letar efter tvåan då, även om den här tekniskt var produkt nummer 2. I lucka nummer 2 så har vi ett läppserat. Vi har Apolivas vanliga serat för torra läppar. Ärligt talat, vill man ha ett läppserat, alltså ett läppbalsam, köp ett från Apoteket. Alltså så, det är liksom de som gör det som de ska. De här är väl helt oparfumerade, tror jag, alla de här ljusblåa produkterna. Väldigt nice, vem har tackat nej till ett fullstorlek läppbalsam? Inte jag i alla fall. Inte jag. Här är 4:an. 15, 13, 3. Oh. I 3 så har vi deras Passion och Nature-serie. Det här är då ett parfymat alternativ. Body lotion, och den här är med jasmin. Och det är som en dröm om romantik i Paris. Och den här har jag använt vid många tillfällen. Så jäkla god, och den är så bra. Alltså man är så jävla snobbig, eller jag har blivit det med åren. Och är typ så, inte att jag tycker illa om Apotekets produkter. Det blir bara typ att, åh, jag köper heller en superlyxig och dyr produkt. Trots att den här är
Det är fin förpackning, luktar jättegott, sjukt effektiv. Trevlig liten body lotion. En synpil, läppbalsam, body lotion. Den här räknar vi sen när vi tror att vi hittar luckan. Vad har vi då? Lucka nummer 4 hade vi här borta. Oj, oj. Här borta har vi i Apolivas Passion of Nature, så samma som Paris-grejen, så är det deras alkoholfria deodorant med cheasmör och jasmin. Jag tror inte jag har använt den här. Eller jag har inte, jag tror inte. Jag vet att jag inte har testat deodoranter från Apoliva. Luktar jättegott. Jag har ju väldigt svårt för såna här klassiska antiperspiranter eller deodoranter. För att jag får så ont i köttlarna under mina armhålor. Så jag använder helst en kräm. Deo. Det tycker jag funkar bäst. Det kliar här nu. Men roligt med en deo tycker jag. Som sagt, det här är ju verkligen en kalender som är gjord för att du ska ha massa bra grejer som du använder hemma, inte massa bös. Vi ska se här nu då, i lucka nummer 5. Här var det ju tomt då, så jag tänker anta att det här färgade läppbalsamet var här i. Vi får ju se om det stämmer om en stund. Men just nu så tänker jag ta min, att det är jag tänker anta det. Kul, som sagt, de här är svinbra. Bärabing, bärabong. Ja du. Helvete vad svårt det var att se. Den är också lite glansig. Så lamporna, ni ser ju lite här och så. Vet att lamporna glärar lite, så jag ser ju ännu mindre. Var det 6 eller? Det är bra att jag letar efter det här också. Sen har vi en duschkräm i Paris-serien. Ja, ah, luktar också jättegott. Väldigt mycket. Alltså de är inte så jättestarka dofterna, men noten i det här är verkligen mycket jasmin. Glycerin och vitamin E i. Very nice. Very nice indeed. Oh my god, här luktar nog sjuk. En till duschkräm har vi fått från Apolivas vanliga. Alltså det ser verkligen ut som tidigare års Apolivas adventskalender. Det här är duschkräm, milt parfymerad. Och det här är en sån som är väldigt, väldigt snäll. Den här ser jag nu att min har läckt. Ser ni? Den är helt klibbig och klabbig. Jag ser här också i kalendern att den är helt klibbig och klabbig. De här är trevliga, jag brukar spara de här till mina, alla de här sakerna i mina gästrum. Alltså typ på gästduschen och så. Och så kan folk få använda dem och så kan de ta hem det som de som de har öppnat liksom. De funkar sjukt bra. Alltså man blir ren, that's the point hörni. Någonstans så glömmer man ju bort det lite när det är så himla mycket fancy. Okej, lucka nummer 8. I lucka nummer 8 så har vi, det här är Apolivas Sensitive-serie, det är deras fullstorlek ögonkräm. Och det här är, alltså är det någonting som har hård kontrollering på sina produkter som de rekommenderar, så är det ju Astma- och Allergiförbundet. Och det här är godkänt av Astma- och Allergiförbundet, vilket betyder att människor som har mycket eksem eller problem med parfym och sånt kommer att tycka om den här med stor sannolikhet, för att de är väldigt, väldigt milda och väldigt snälla. Den har niacinamid som balanserar huden, pantenol som återfuktar, cheasmör som både mjukgör och återfuktar, och vitamin E. Det här är en kanon ögonkräm. Alltså det är verkligen en 10 utav 10 när vi pratar om att plumpa och återfukta huden. Vill du ha något riktigt, förlåt mig, osexigt men som verkligen funkar, så pratar vi den hela den här sensitive serien. Det är någonting som jag gärna rekommenderar när någon skriver typ så här: alltså jag kan inte använda något av det du rekommenderar på grund av kraftiga eksem, kraftig allergi och så. Då är det här en av mina såna här tips. Bara okej, jag förstår att inte allt funkar, men gå och titta på den här serien. Och det är så många genom åren, för det här är liksom inget nytt, som har blivit så otroligt, otroligt nöjda med den. Så jag kan varmt rekommendera det om ni har någon runt er som har lite svårt med sånt. Lucka nummer 9. Där har vi en body lotion. Det här är body lotion, mild parfymerad. Och det är då deras liksom ordinarie. Och jag personligen så tycker jag typ inte att den här doftar något alls. Alltså den doftar inte, om ni någonsin har använt en hudkräm som är helt oparfumerad, så luktar det lite så ingredienserna liksom. Och det gör ju inte den här, utan den luktar ju istället liksom lite så, jag vet inte, blomma. Men den luktar väldigt, väldigt milt av det. Så den här är nice. I have used it many times. Jag har också köpt fullstorleken many times. Vad fan var det där för lucka? 9 eller? De ser lite hippity hoppity. 9. Jättefin kalender, jag älskar det här vattentemat. 10, mitt favoritår var dock när de hade alla de här blommorna, ni vet. Ja, ni kan titta på tidigare års kalendrar. Sen har vi fått en av de utfyllnadsprodukterna som jag tycker personligen är ganska roligt att få, för att det är någonting som man behöver byta ut oftare än vad man tror. Och många behöver en ny bra, och den här är nice. Det här är Apolivas nickeltestade sneda pincett.
Man kan aldrig ha för många pinsetter och de blir slöa och man förstör typ spänsten i dem och så efter ett tag. Så byt ut eran pinsett från eran kalender. Very nice, very nice. Det här är ändå apoteket. Var det där 10 eller? För 11 har vi här borta. Där har vi, oh, den här har jag testat. Det här är Apolivas fotskrubb. Och det står att den ska både då avlägsna torr hud och döda hudceller, men också mjukgöra, vårda och stärka hudbarriären. Den här har doft i sig och den har eteriska oljor då som är doften. Från eukalyptus, lavendel och litsia cubeba. Aldrig hört talas om. Och den luktar verkligen, jag känner den när jag... Jag vet att jag gillar varken lavendel eller eukalyptus, men... Jo, eukalyptus ska jag tycka om, men... Du vet, när det blir för örtigt, du vet, det är inte min grej. Luktar skitgott. Jag har inte testat den här fotsrubben, den får nog definitivt stanna hos mig. Och så ska vi testa den. Den har också karbamid i sig, AHA-syra och glycerin. Karbamid är ju det här, ni vet, dunder. Som är ett absolut måste på fötter och armbågar och skit. Eksem. Åh herregud, vad var det för nummer? 11 eller var det där? Vi letar efter 12. 12 är stor, där finns den. Okej. Jag älskar inte att få nagelfilar, är det inte tråkigt? Men vi har i alla fall fått en rejäl stålnagelfil. Det här är ju perfekt när ni håller på. Säg då att ni ska fotskrubba lite, ni duschar om, ni ska återfukta dem. Vi kan hoppas att vi får en fotkräm kanske. Då har du en perfekt nagelvård för tånaglarna. En sån här liten stål, eller vad man ska säga. En stålfil eller vad man ska säga. Håller ju också mycket, mycket bättre än en sån i papp eller plast eller vad det nu kan vara för skit. That's fine. 13. Vi har en förställning. Och vi är tillbaka på samma spår som vi pratade om innan. Det här är alltså Apoliva Sensitive. Det här är fullstorlek. Det är deras dagkräm. Helt oparfumerad men har hyaluronsyra, pantenol, cheasmör, vitamin E. Fukt, återfukta, stärka huden, mjukgöra. Helt otrolig. Oparfumerad. Och de här är verkligen... truly oparfumerade, och det tycker jag som sagt säger en hel del att Astma- och Allergiförbundet har, du vet, pussat på dem och gett dem seal of approval. Jag vill vara en sån, ni vet, när någon ser glad ut på en förpackning och bara, hej, this has been Margareta approved. En sån borde jag ha, och så borde jag pitcha in det till företag. Det vill de ha, så kan jag gå leta efter mitt lilla ansikte i butiken. Det tycker jag, här har vi 14. Här hade vi ett till sånt här litet då, oj. Hallå? Ett till sånt här litet lipbalm, och här har vi fått då läppbalsamet som vi fick i ett färgat, som är också det neutrala. Och det är det jag har använt allra mest, det är ett jättefint läppbalsam. Och jag älskar tuben för man får ut all produkt, det får man inte ur de flesta såna jävla tuberna. Jättebra. I like that. I really do. Än så länge bra, vi har flera stycken fullstorlekar. Jag tror att den här också kan vara fullstorlek. Flera stycken fullstorlekar. Jag skulle säga att här är bara värdet på kalendern. Sen har vi bra travelstorlekar. Det är inga små plottriga. Saratet är också ett fullstorlek. Inga plotterstorlekar. Vi har både nagelfilen och pinsetten. Är ju bra för många. Och en relativt bra utfyllnad i en sån här kalender. Så det tycker jag, än så länge lyckas de även i år, måste jag säga. Var det 14 vi öppnade förut eller? Här ligger 15. I 15 så har vi en tvål, mild och mjukgörande, och det här är en intimtvål. Jag är ju team Fiffi behöver bara vatten, den rengör sig själv, men jag är också medveten om att vi mest pratar om tvål när det kommer till typ liksom slidan och liksom själva slemhinnedelen av Fiffi. Och en intimtvål går ju givetvis att använda på män också. Jag bara, när det kommer till typ så ljumskar, där allt hår är och sånt, jag köper att man vill använda en intimtvål. Och den här har jag också använt tidigare, och tycker det är helt okej bra. Men kom ihåg hörni, att gå inte i närheten med en tvål nära era slemhinnor. Det kommer att göra att ni torkar ut mer, luktar mer, alltså på ett inte nice sätt. En fiffig luktar liksom, inte för att vara sån, men det är liksom hälsosamt att en fiffig luktar. Men den ska kanske inte lukta illa, förstår ni vad jag menar? Och kom ihåg att inte använda en tvål på slemhinnedelarna, kan man väl ändå säga.
Och intimområdena är ju faktiskt mer typ bort i rumpan och så. Och det är väl nice att ha en intimtvål. Jag tänker i alla fall att jag inte vill använda mina så Sol de Janeiro och jätteparfumerade grejer någonstans för mina intimdelar. Det känner jag kanske inte så bra att ha så mycket parfym där. Bara så ni vet. Ni gör så fan ni vill. Det ska gudarna veta. 16. Oh, där har vi en fullstorlek body scrub i den här Paris-serien då. Och den här har silika, alltså det är den enda typen utav, vad ska man säga, sån här kon som jag tycker är nice. För att det är mjuka bollar av typ växtbaserat av något slag. Och de har inte de här, ni vet, hårda kanterna som kan skapa microtears, i alla fall inte i samma utsträckning. Sen har den då syrorna POA, AHA och den doftar jasmin. Mm, luktar jättegott, jättekul, jättekul verkligen. Och en fullstorlek till. Jag tycker inte att det borde vara så mycket fullstorlekar i en så här billig kalender, men apoteket skojar inte, they have not come to play. Den här kalendern brukar jag också sälja slut så fort. Så att jag länkar den ju givetvis här nedanför, så ni får nog rappa på lite om ni är skitsugna. Jag kan också säga det att om ni har personliga rabattkoder och sånt, det brukar kunna gå att stacka, så kika era erbjudanden och sånt. Vi har också i samma serie fått deras handkräm. Den här är också i full storlek. En fräsch och lätt blommig doft. Det är glycerin, cheasmör, rapsolja som både vårdar och mjukar huden. Super nice. Alltså hela den här serien är verkligen super nice. Så vi har fått den i några år i kalendrarna. Och jag har använt dem i flera tillfällen. Very nice. I like indeed. Var det där 17 eller? Var det det? Var det 18. Rengöringslotion. Det här är en rengöring till ansiktet. Det är en oparfumerad, också ren för känslig hud. Rengöring till ansiktet som skonsamt tar bort makeup och smuts. Funkar bra. Ja. Alltså, typ allting jag har testat ifrån Apoliva, typ det ansiktsvård pratar vi nu, har jag tyckt funkar bra. För prislappen, otroligt. Det behöver liksom inte vara mer knussligt än att det funkar ibland. Och det gör verkligen det här. 19. Jag har en till fullstorlek, jag ser det eller? Oh! Det här är det bästa i hela Sensitive-serien. Det här är deras oparfumerade, återigen, Astmaallergiförbundet, återigen. Serum då som både återfuktar, lugnar och stärker känslig och torr hud. Den här funkar alldeles utmärkt även om du inte har torr eller känslig hud. Jättefint fuktserum som har niacinamid som stärker, balanserar huden, pantenol igen, återfuktande, cheasmör, mjukgörande, vitamin E, all of the above. Otrolig, otroligt serum. Och jag kan säga det att här har ni en helt fantastisk, vad ska man säga, återfuktande del av er hudvårdsrutin. Ett solskydd på det här så behöver du ingenting mer än en rengöring liksom. Otrolig. Otrolig. 20. I 20 så har vi ett till av deras färgade läppbalsam. Och det är i färgen soft pink. Otrolig färg. De här är verkligen otroliga. Låt mig säga det igen, de är otroliga. Alltså, jag har ingenting negativt att säga. Jag visste det att den här kalendern skulle vara bra. Jag har liksom, I'm proud of myself. I'm proud of myself. 21. Oj, oj, smörkniven to rescue. Här har ni ett cleansing mousse. Den här brukar också vara med. Alltså den här kalendern är ju verkligen lik tidigare år. Men varför förstöra ett vinnande koncept som Apoliva brukar säga. Det här är rengöringsmusset då. Som återigen oparfumerad, passar bra för känslig hud. Det här är ju en produkt som jag personligen själv skulle säga passar bättre för kombo eller oljig hud. För den kan upplevas som lite uttorkande tycker jag på torr hud. Men för någon som har oljigare eller typ mer ja, behöver en rivigare rengöring helt enkelt. Otrolig. Faktiskt otrolig. Säg nu inte otrolig en gång till, Margareta, för vi orkar inte höra dig. 22. I lucka nummer 22 så har vi fått deras progressiva brun utan solkräm för ansikte. Den här är parfymerad för sakens skull. Och det här är alltså en dagkräm som du applicerar som en vanlig dagkräm. Och över tid så bygger du upp en fake bränna. Jag har inte... nu vågar inte jag säga det, jag är faktiskt lite osäker på om jag har, jag har kanske testat den här någon gång, men jag har ingen jätterecension att ge er, jag minns faktiskt inte. Jag älskar ju brun utan sol, men det är inte så att jag brun utan solar mig svin ofta, jag är alldeles för lat för det. Men kul, den där tror jag många har kommit igång också, speciellt de här progressiva, när det inte blir så mycket jobb, utan man kan faktiskt testa dem i lugn och ro liksom. Var vi på 23, då är det 24 nu eller? Nej, 23 här.
Never mind. Och sen har vi fått en liten handkräm med doft av geranium. Oj vad svårt det här var att läsa. Mysk och sandelträ tror jag att det står. Ja, geranium, mysk och sandelträ. En babyhandkräm. Har inte testat just den här. Eller har jag det? Jag känner verkligen igen doften. Jag kanske har det. Jag älskar handkräm. Jag går igenom sjukt många tuber handkrämer på en vinter kan jag säga. Så kanske. Det var inte 24 väl? Nej, 24 har vi här borta. I sista luckan så har vi en kroppsolja med Linnea och havre parfymerad. Inte testat. Den här är... Åh, jävlar vad den luktade gott. Okej, jag måste testa den här. Ska jag i alla fall behålla. Oj. Okej, kroppsolja, my friend. Varför använder man en kroppsolja undrar ni då? Åh, gud vad den här luktade gott. Okej, ni måste gå in och lukta på det här Pappateket AB. Jag gissar ju att de säljer den här ändå. Vad använder man en kroppsolja till? För det första så är det svinbra på vinterhalvåret. Nu tog jag ganska mycket för min lilla arm. Man behöver ganska lite. Det är ett svinbra alternativ att använda olja efter att du har smörjt in dig. Så att allt som du har smörjt in dig i, alltså kroppskräm, stannar kvar. För olja är liksom täpper till krämen så att den inte sticker ut i luften. Om jag ska vara helt ärlig, den här luktar så sjukt gott. Det är en väldigt flötig olja. Med andra ord, ni ser ju bara skillnaden. Med andra ord, jag hade använt den här på kvällarna liksom efter att ni har kommit ut ur duschen. Man kan också använda den här som massageolja, står det, men den mjukgör ju då och ger huden en vacker lyster. Min favoritanvändningsområde för en kroppsolja är att använda det efter... Alltså, shit vad gott den här luktade. Förlåt mig, jag är så distraherad av det. Av alla saker jag har doftat på hittills under den här adventskalendersäsongen, vilket är mycket. Det här är det godaste jag har doftat på hela tiden. Jag måste gå och kolla om de har mer saker i den här doften. Helt otroligt. Nej, men jag älskar i alla fall att... låsa in all fukt i huden med en olja. Och där har ni Apolivas adventskalender 2024. Vad tycker vi? Personligen för då 5, 6, 700 spänn. Otrolig. Vi har massor av fullstorlekar. Bara saker som vi kommer använda upp. Inte massa bös, inte massa utfyllnader. Vi har inte 20 saker av samma. Saker som duschar och läppbalsam och sånt, det går man liksom igenom. Rolig mix, bra grejer, 100% värt prislappen för mig. Och ja, helt otroligt faktiskt. Jag säger inget annat än helt otroligt, det måste jag säga. Tack för att ni tittade på dagens video. Jag är besatt av den här kroppsoljan. Jag ska omedelbart försöka ta reda på om det finns fler produkter i den här linen och såna man ska köpa. Varenda produkt. Och sen önskar jag er en fantastisk dag. Glöm inte bort att tävla om den här jättefina adventskalendern från Apoliva nere i kommentarsfältet. Så hörs vi väl förhoppningsvis supersnart. Bra, då säger vi så.